Börja med att ta lite vaselin på fingrarna så att du kan arbeta med vaxet bättre. Och ta vax, och man behöver alltid mindre vax än vad man faktiskt tror. Och när vaxet kommer i dosen så är det väldigt, väldigt hårt, så därför brukar jag arbeta upp klumpar så att de blir mjukare och lägga färdigt i lådan. Men när du får vaxet så är det väldigt, väldigt hårt, så då kan det vara bra att arbeta upp det och arbeta ut lite luftklumpar och så vidare. Värma upp det mellan fingrarna. Och sen är det då bara att planera hur mycket du behöver, vart du ska ha det, hur långt såret ska vara och så vidare. Och jag ska ju göra över knogarna här. Så du kommer behöva ungefär så här mycket. Plattar ut kanterna lite. Så där, då har jag en färdig bit. Då tar vi lite mastix, alltså hudlim. Och limmar på det här så att det sitter bättre. För det kan vara ganska svårt att få det att hålla annars. Så där. Och lägg vaxet över knogarna. Och tryck fast. Det viktiga nu är att arbeta ut alla kanter runt om så att de inte syns. Och det gör jag med hjälp av lite vaselin. Och en spatel. Man kan använda fingrarna också. Och smeta ut alla kanterna. Och även på undersidan. Ta lite papper och dutta bort överflödigt vaselin ifall att du har lite för mycket. För det är inte bra om det är för mycket vaselin på det här. Nu är det dags då att göra själva såret och planera hur man vill ha det. Man kan använda sig av spatlar. Man kan använda sig av dessa typer av spatlarna. Och man kan använda sig av sådana här. Och sen är det bara då att pilla upp såret. Som du vill ha det.
Och nu lite flytande latex. Så det här duttar man på vaxet för att det ska hålla ihop bättre och sitta bättre. Använd en svamp. Och bara ta lite. Och dutta på det här uppe på såret. Var jätteförsiktig precis i kanterna, för man vill inte få det tjockt alls där. Man vill få det väldigt, väldigt tunt precis i kanterna där vaxet går ut på huden. Och man vet att det har torkat när det är helt genomskinligt igen. Och nu till det här benvaxet som är vitt, så det ska se ut som skelett. Tagit en liten bit, plattar vi ut lite grann. Så lägger den i hålet här där det är tänkt att skelettet ska se ut att synas. Lite vaselin på spaten och sen så arbetar vi ut det här i såret. Så nu är det dags att måla och jag kommer använda fet smink. Och nu är det viktigt att man tänker på vad för typ av sår det är, eller hur gammalt såret är. Är såret ganska gammalt så kan man göra det lite blåhet runt om, lite rodnad runt om. Är det väldigt nytt så är det mest blod och ser fräscht ut helt enkelt. Är det gammalt så kan man också använda lite koagulerat blod. Och jag tänkte göra någonting mitt emellan faktiskt. Så jag tänker börja med att använda en svart färg. Och svart använder man där såret är som djupast. Alltså där man vill skapa lite djup. Och det är då i mitt fall här inne. Sådär. Använd sen en vinröd färg. En mörkare färg. Man kan även använda något åt det här hållet. Måla i det i det svarta så att du får en jättemörk röd färg. Så fyll i alla de här skårorna, alla typer av hålheter. Och sen använder vi ljusare röda färger. Och det målar vi på kanterna. På de här flikarna som sticker upp. På insidan. Ska man skapa lite rodnad så gör man det via en röd och lite blå färg. Beror såklart på vilken typ av rodnad man vill ha. Blanda ihop dem på någon kakelplatta eller handen eller någonting. Och sen duttar du på det här runt om ditt sår med en svamp. Och det här gör du då väldigt, väldigt tunt. Sådär, och nu till blod. Jag tänkte ta lite koagulerat blod. Bara ta lite med en sån här och lägga i det i såret på det här mörka. Det är typ när blodet åker på som du börjar se
läskigt och verkligt ut. Jag börjar med att använda en pensel. Ta en skäggstubbssvamp. Och dutta på. Riv runt lite runt såret. Jag väljer att måla över lite av det här benet eftersom att de varit väldigt, väldigt vita, så jag tar lite av den röda, en mörkröd färg och lite blod.